is vaak en hoor daar aan spenderen al te veel tijd. Som får gå igenom livet utan någon vän, göra vad man kan. Han är helt ensam. Alla vet att det är sant. Jag vet precis hur han känner, för jag känner likadant. Massa tid att slå igen. Det finns någon som ringer ibland och vill honom vän. Och det är värre att någon bryr sig hur han mår. Han minns hur kallt det var den dagen hon försvann. Han ville säga något, men hur gör man när man inte kan och bara får stå och se på? Yeah.